Okej, uppgift 1105 i matte 2b. Vi har fyra uppgifter där igen, A, B, C och D. Vi kan börja med det första då. Regeln säger så här, att om de är näst intill, alltså de två, är inte lika, så blir det ett negativ. Så vi har 7 minus 3 istället. Och så använder man sina kunskaper i subtraktion. Så 7 minus 3 är 4. Det nästa, jag säger till igen, om de är lika, då blir det positiv. Alltså 5 plus 4 blir det. Så har man 9. Ja, och i C ser vi att vi har också positiv och negativ. Den blir minus 8 och så blir den negativ där då, minus 2. Så har man negativ 10 eller minus 10 brukar man säga. Och sen vi har också två negativa där. Så den blir positiv, så vi har minus 3 plus 9. Så har man 6. Så vi kollar. Plus minus 3. Det blir minus. Negativ negativ 4. Eller minus negativ 4. Blir det positiv. I C. Vi har positiv och negativ. Det blir det negativ. Som vi har där. Och sen vi har negativ och negativ. Blir det positiv. Så blev det så.